jul, kära juletid. Ska Sverige någon gång få frid? Där gruppvåldtäkter är ett minne blott och barnen inte behöver oroa sig för skott. Kommer vi få ett lugnt och skönt land där varken hus eller bilar står i brand? Kan vi återskapa en gemensam framgång där inte hela städer fylls utav arabisk bönesång? Där vi istället sjunger vår nationalsång högt och stolt. Där inte allt som är vårt är skövlat eller sålt. Ett Sverige där traditioner kan firas och är kul. Där det är självklart att vi hyllar vårt kära blå och gul. En dag då alla medborgare kan ta varann i hand. Och den som inte vill kan återvända till sitt hemland. Berätta för mig, snälla, att hoppet faktiskt finns. Och att detta gamla trygga Sverige ej är något vi bara minns. Snälla tomten, ett samhälle som är tryggt och lugnt vill jag återfå. Det önskar jag dig och mig och vårt kära gul och blå. Glad tredje advent önskar Riks.